Gud är så god, halleluja. Åh, öppna du mina. Åh, halleluja. Vet du vad? Den heliga ande verkar i våra liv. Den heliga ande gör ett verk i våra liv. Vet du vad? Från den stunden du sa ja till Jesus så började den heliga ande att arbeta i ditt liv. Halleluja. Amen. Han börjar arbeta i ditt liv och han tänker inte sluta med det, utan han tänker fortsätta med det hela tiden. Halleluja. Så får du lite olika input när du är på predikan, du får input när du är i församlingen. Du får olika saker som en helig ande som fortsätter att jobba med i ditt liv. Halleluja. Och det finns en smörjelse för dig till att göra det som han har kallat dig till att göra. Så du behöver liksom inte gå runt och bekymra dig för, är jag bra nog eller kan jag göra det här eller kan jag inte göra det här. Vet du vad, han ser till att du klarar av det. Amen. Är det underbart? Det är inte du som ska klara det, utan han kommer att hjälpa dig så att du klarar av det till full. Och är det underbart? Även om någonting verkar omöjligt så är det inte omöjligt, därför att han är med dig. Halleluja. Han som är med dig är större än allting som kan nämnas i den här världen. Halleluja. Vad som än finns i den här världen som försöker resa sig upp emot dig. Om det så skulle vara en hel nation så är ändå Jesus mycket större. Halleluja. Så glöm inte det. Glöm inte att han faktiskt tänker fullborda det verk som han har påbörjat i ditt liv. Och det har han gjort ända sedan den dagen du sa, här är jag Jesus, jag vill följa dig, jag vill vara ditt barn och jag vill gå på dina vägar. Halleluja. Sen dess har han arbetat i ditt liv och liksom kämpat tillsammans med dig genom många svårigheter och stunder då du kanske har tvivlat ibland om det verkligen fungerar överhuvudtaget. Just då har han varit mer närvarande än någonsin. Halleluja. Det är oftast så. Det är när du och jag tänker att nu har jag missat det här. Nu har jag nog kört in på fel spår. Jag har kommit in på sidolinjen någonstans. Nej, nu är jag inte på en sidolinje överhuvudtaget. Nu var jag helt rätt. Du är precis där han vill ha dig. Du är precis där som han har planerat att du skulle vara. Och så tänker du ibland, ja men varför sitter jag här? Varför är jag liksom inte där jag skulle vara? Vet du vad? Du är precis på den plats i alla fall. Halleluja. För när tiden är inne så förflyttar han dig på rätt plats, i rätt stund, i rätt situation, så att du får göra precis det som han har bett dig om att du ska göra. Och du begrep ingenting. Du bara funderar, hur hamnar jag här? Va? Hur hamnar jag vid pianot här? Eller hur hamnar jag vid trummorna där? Eller hur hamnar jag vid talarstolen här? Det var inte riktigt planerat så, men det bara blev så. Amen. Halleluja. Ibland så blir vi sittande en stund lite vid sidan om och undrar vad som händer. Har ni någon tänkt på David? Han blev smord till kung. Det är häftigt. Det var bara ett litet problem. Det fanns en annan kung som satt på tronen och ville inte lämna den ifrån sig. Bara för att David var så god till kung. Så är det faktiskt ibland i våra liv. Att Gud talar in i våra liv. Men när du lyfter dina ögon och ser runt omkring så tänker du, det är inte möjligt. Det är någon annan som gör det just nu. Halleluja. Nej, men Gud förberedde. Och gör det klar. Så den där kungen, eller
det som Gud bad dig att göra inte längre är där, så är du redo att gå vidare. Ta upp stafettpinnen och fortsätta loppet. Så Gud förbereder alltid. Gud har alltid förberett. Han sa om församlingen, dödsrikets portar ska aldrig kunna stänga. Halleluja. Så är vi i en kyrka, i en församling. Om den finns eller inte finns, det beror inte på pastorn. Det beror på Gud. Ibland måste vi liksom lyfta vår blick lite. Inte bara se, ja det är hans vinst. Nej. Ja det där är Tommys kyrka. Vadå? Visste inte jag att man kunde ha en egen kyrka. Jag jobbade på kristen tv-kanal och hans grundare där, så han hette Fratterud. Så alla sa, alla kallade tv-kanalen för Bratteruds tv. Men kära, det var ju Gud, Guds tv. Amen. Och vet du vad? Så han tog ett steg, han gick åt sidan. Och slutade leda kanalen. Han ägnade sig åt andra saker. Han skrev en bok istället. Men vet du vad? TV-kanalen fortsatte utan honom. Är inte det fantastiskt? För är Gud i det, så är han inte beroende av en person. Om Gud är i det, så kan han ta hand om det. Hela vägen. Han kanske byter ut lite folk till att styra. Men det är fortfarande Gud i det. Och det är det som är så viktigt att förstå. Låt Gud göra det. Låt det du är involverad i. Låt honom göra det. Låt Gud göra det du är involverad i. Halleluja. Om du leder lovsång, ja men låt Gud vara det. Om du predikar och undervisar, låt det vara Gud. Amen. Du är liksom bara där för att göra din sak, men du gör det för honom. Och det är han som smörjer. Det är han som lyfter upp. Och han kan också ta bort. Vi är utbytbara. Gud har liksom nya projekt för oss som han flyttar på oss. Halleluja. Ibland så flyttar Gud oss till olika länder. Bara för att vi ska få gjort det som han ville att vi skulle göra. Är inte det fantastiskt? För det finns alltid plats. Han kallar inte två personer att göra samma sak. Ja men varför smörjde han då David till kung när det redan fanns här? Jo, därför att Gud hade förkastat den kungen. För han gjorde inte det som Gud bad honom att göra. Och så blev det en liten period där som det tog lite tid innan Gud fick bort honom och satt in den nya kungen som var efter Guds hjärta. Halleluja. Men David var i Guds hjärta långt innan David ens var född. Redan i första Mosebok, 38 kapitlet, så finns David omnämnd. I den hebreiska grundtexten. När en viss förfäder till David, förfader till David, gjorde någonting man inte ska göra. Som Bibeln berättar om. Det är otroligt. För Gud, det är ingen tillfällighet. Han har redan planerat. Han har redan gjort det. Han har redan förberett allt annat. Han låter oss gå i förberedda hjärnor. Skriv
Felix blir Paulus till fästna. För frälsningen har vi mottagit av nåd. Som ingen ska kunna liksom upplyfta sig själv. Titta så duktig jag är. Jag har blivit frälst därför att jag har gjort det här och det här och det här och det här. Jag har gjort allt rätt, så därför är jag frälst. Amen. Det finns ingen uppskrift ens i Bibeln om hur du blir frälst. För det är en gåva. Det står, om du tror med ditt hjärta och bekänner med din mun, så är du frälst. Det finns ingen lista på hur du ska förändra ditt liv först. Eller hur mycket du ska fasta, hur mycket du ska be, hur mycket du liksom ska liksom offra och ge upp innan du kan bli frälst. Det finns inget sånt. Eller hur du på olika sätt ska bli en helig man eller kvinna. Ingenting sånt. Bara bekänn med din mun. Och så är det frälst. Men det är dåligt för enkelt. Ja, men det är så enkelt. Du säger, det är en gåva. Så ingen ska kunna ta äran. Det är en gåva som du har fått. Och Jesus, han har betalat priset. Så det är liksom färdigt, det är klart. Det är löst. Halleluja, priset är betalt. Amen. Tänk att du kommer in i affären och säger, åh, vad härligt att du kommer idag. Bara plocka det du behöver, det är redan betalt. Ja, du har blivit rätt chockad om du kom in i kvartersbutiken. Och de säger, hej, välkommen. Bara plocka det du behöver, allt är betalt redan. Va? Ska jag inte betala? Nej. Vad tror du behöver? Det är precis det Gud säger. Välkommen. Nu ska vi ha fest. Halleluja, du är här. Slakta gödkalven. Han är hemma. Amen. Nu är det fest. Den förlorade sonen har kommit. Halleluja, det är fest därför att den förlorade sonen är tillbaka. Åh, halleluja, nu har vi fest. Nu blir det full fart här, för nu är han hemma. Och du står där, nej men det räcker om jag bara är din tjänare. Nej, kom hit, sätt på de vackraste kläderna. Här är min ring, så du har auktoritet och du kan liksom företräda mig. Ja, vad var det fara gjorde med den förlorade sonen? Han sa, åh, vad fint att du är tillbaka. Det var ju bra. Nej, han var honom en mantel. Symbol på att han var upprättad. Att han hade auktoritet. Han fick satt på sitt finger en ring, ett sigill. Vad står det i Efesierbrevet? Du och jag har fått ett sigill i den heliga anden. Vet du vad, när vi blir frälsta, det är så häftigt. Det blir fest i himlen. Änglarna dansar och sjunger. Halleluja. Och vet du vad, Gud, han nöjer sig inte bara med, åh, det var ju fint att du kom. Nu är du på rätt ställe. Nej, det är fram med manteln. Han ger dig auktoritet. Han kallar dig för sin ambassadör. Han sätter en ring på ditt finger. Sigill i den heliga ande. Som ger dig rätten att använda Jesu namn. Så du kan gå ut och liksom proklamera Guds rike. Du kan gå ut och proklamera, för du tillhör Guds rike. Halleluja, du är inte bara liksom en...
En som har halkat in på ett bananskal liksom. Hoppsan, jag är visst här. Oj, vad fint här hos Gud. Han ger dig allt vad du behöver. Och så springer vi runt och avgör oss. Och bekymrar oss. Och undrar ibland, vad är Gud? Men han har ju gett dig all auktoritet. Han har ju gett dig kraften. Han har gett dig rätten. Att be. Du kan be om vad som helst i Jesu namn. Och säger, ja men tänk om jag ber fel då? Ja, om man läser Guds ord så kommer du börja be rätt då. Halleluja. Svara, så är det. Lär dig vad Guds ord säger, vad Gud har för dig. Och vet du vad? Gud, han står vid sitt ord. Han står vid sitt ord. Han står vid allt han har sagt. Han står vid. Halleluja. Och det är inte lite. Det är uppenbarhetsboken som får läsa det där sigillet vi har fått. Det gör att ingen kan röra oss ens en gång. Det är ett beskydd. Halleluja, det är ett beskydd. Du är beskyddad. Halleluja. Ibland behöver du och jag liksom påminna oss själva om vad vi har i honom och vad han har gett till oss. Och liksom, ibland så tänker vi liksom frälsning, ja halleluja, jag är på väg till himlen. Det är sant, du är på väg till himlen. Är inte det underbart? Men min bibel säger att du är redan i himlen. Ja, nu, lägg av med Tommy. Nu blir du jobbig här alltså, eller hur? Nej, du är redan där. Du satt där tillsammans med Kristus Jesus i det himmelska. Halleluja! När du blev frälst, du blev inte bara liksom förvandlad. Din ande växt till liv och du blev levande jord. Halleluja! Och du kan ha kommunikation med Gud. Och vad hände mer? Jo, han gav dig auktoritet. Över makter och myndigheter. Över Sveriges regering? Nej. Över makt och myndigheter i himlarymderna. Vem är det som styr den där regeringen? Jo, det är bland makten och myndigheterna. Halleluja. Varför gå på makten och myndigheterna i Stockholm eller i Köpenhamn? Eller du kan ta dem som står över den. Halleluja. Och liksom placera Guds rike. Amen. Han har gett dig auktoriteten. Han har gett dig namnet Jesus som du kan be. Du kan be för sjuka. Och du kan kasta ut demoner i det namnet Jesus. Halleluja. Och det sker saker och ting därför att det namnet är över alla andra namn. Wow, halleluja. Så Gud nöjde sig inte bara med att frälsa dig och få dig till himlen. Det är självklart att han vill ha dig till himlen så fort som möjligt. Men samtidigt så har han gett dig en uppgift. Han har gett dig ett uppdrag. Han har gett dig en smörjelse till att klara av det uppdraget. Och han har gett dig kraften till det. Och han har gett dig rättigheten till det. Han har gett dig auktoriteten till att utföra det. Amen. Halleluja. Om du jobbar i en stor företag och kan ha en ledande position så har du ändå en chef eller någon som har gett dig den auktoriteten till att utföra det arbete och den uppgift som du har. Du kan inte bara gå in där och liksom göra någonting. Åh, kivixen, jag har blivit anställd här. Jag tror jag ska göra det här. Det funkar inte så. Det är inte så. Utan det är någon som talar om för dig. Det här ska du göra.
Jesus han sa till sina lärjungar, och det gäller också dig idag, gå ut i all världen och förkunna evangeliet och döp dem i Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Det är en alldeles beskrivning vad vi ska göra. Gå ut och göra lärjungar. Förkunna evangeliet. Wow! Och ingenting ska skada er. Halleluja! Och så säger han, dessa tecken ska följa er. Ni ska tala i nya tungor. Och ni ska kasta ut demoner. Halleluja! Och sen så kommer man till det viktiga, be för de sjuka så de är friska. Amen. Han tar inte det först, oftast är det det vi tycker bäst om. Men tänk på det, vi pratar alltid om be för sjuka, men Jesus säger tala i tungor. Paulus hade lite mer perspektiv på det där. Han säger tala mer i tungor än någon av er. Halleluja, tillsammans, allihopa. Amen. Men Jesus sa, tala i tunga. Kasta ut demonen. Halleluja, varför ska vi kasta ut demonen? Därför vi har auktoritet till det. Gör vi det för att det, liksom, det ska vara spektakulärt? Nej, det gör vi inte. Så vi gör det för att vi har auktoritet till det. Därför, lever du i auktoriteten? Lever du i den realitet där Jesus faktiskt har satt dig? Då flyr demonerna innan du ens har kommit in i rummet. Hon är på väg, tjuff, så försvinner hon. Men det är sant. Halleluja. Kira sheki banana sikia. Oro salakia. Halleluja. Oro salakia. Ibland är det inte det. Vi är liksom lite ovetande ibland över den auktoritet vi har. Tänker inte alltid. Jag vet en dag kom gående på Karl Johan i Oslo. Och så stod var det alltid en sån här liten grupp. Harry Krishna och sån där. De står där med sån här lakan på sig. Och så står de och spelar och sjunger. Och jag hade gått förbi dem ganska många gånger och tittat på dem. Här. Så jag gått vidare. Så jag tänkte, nej, det var väldigt mycket folk som stod där och lyssnade på dem. Så jag ställde mig i bakgrunden. Så började jag be lite stilla i tungen. Och plötsligt så blev det så kaotiskt. De klarade inte av att spela en ton rätt. Ingenting funkade. Och de flyttade på sig till ett annat hörn och började igen. Och jag tittade lite, och det funkar inte för dem. Och deras kläder, de nästan tappade sina kläder, en massa kaotiskt som bara hände. Tänkte jag, vad är nu detta? Tänkte, men visst jag, jag stod ju här och var i tunnel. Det var nog jag som ställde till det. En annan gång så kom jag gående och folk de sprang i panik, livrädda. Och ropade, gå inte där, han är livsfarlig. Vadå livsfarlig, tänkte jag, skadade vägen. Annars missade jag tåget. Så jag bara fortsatte rakt fram och folk de sprang. Alla håll och kanter, det var liksom mer eller mindre panik. Och så kolla gående, och plötsligt så kom en man springande emot mig. Och det var någonting som läckte i hans hand, men jag vet inte riktigt på vad det var för någonting. Och han kom upp, liksom ansiktet räckte upp mot mig. Och så skrek han någonting, jag kunde inte, för jag förstod ingenting. Vad han skrek. Men för jag såg hur han stenade plötsligt till. Hela, inte bara ansiktet, utan hela handen. Och så tittade han rakt upp, ovanför mitt huvud.
Och sen så sprang han skrikande därifrån. Hjälp! Och folk kom tvärnitade på gatan och bara stirrade på mig. Jag hade liksom inte riktigt uppfattat vad som hade hänt. Och så jag sa, jag bara, halleluja, tack Jesus. Och så gick jag vidare. Vet du vad, vi har en auktoritet. Och vi har beskydd. Och det finns där hela tiden. Ibland är vi bara lite, vi blir lite vana med det. Vi blir bortskämda med att vi har det. Men vet du vad, det finns där hela tiden. Och vi kan använda det. Och det finns till att vi kan utföra det som han har kallat oss till att utföra. Halleluja. I andra Timoteus 2:13 så skriver Paulus så här. Är vi trolösa, han förblir trofast. Ty han kan inte förneka sig själv. Amen. Halleluja. Han kan inte förneka sig själv. Är inte det underbart? Han fortsätter vara trofast oavsett vad du och jag gör eller inte gör. Han har påbörjat sitt verk i mitt och mitt liv. Och det tänker han fullborda. Har du skrivit i Efesierna? Jag är överbevisad om att han kommer att fullborda sitt verk i er. Amen. Han skrev inte, jag är överbevisad om att Gud kommer att resa upp mitt ministry. Han tänkte inte ens så. Det fanns inte i hans tankeväg. Utan han var, jag är överbevisad om att Gud, han som är trofast, han kommer att fullborda sitt verk i er. Och jag hoppas och jag önskar att det jag har gjort för er, det jag har fått plantera in i era liv, ska hjälpa er till att förstå vad han har för er. Halleluja. Amen. Nu vänder vi lite på kakan. Och det är precis det det handlar om. Det du och jag är kallade till, det är att lyfta upp varandra. Amen. Till att hjälpa varandra, att se varandras potential, att se vad den och den kan göra och vad Gud önskar att göra i människors liv. Att det som är undervisat härifrån, det ska vara till att uppmuntra dig, till att hjälpa dig, till att komma närmare i din vandring med Jesus. Halleluja. Och så försöker jag hjälplöst att komma mig igenom predikan. Halleluja. Amen. Halleluja. Vet du, när jag ställer mig här och öppnar munnen, jag vet aldrig riktigt var det hamnar någonstans. Var vi hamnar någonstans. Åh, det Gud är så god. Gud är så god. Halleluja. Och från den stunden, halleluja. Det är därför det är så viktigt att säga ja till Jesus. För det är då hans verk börjar i ditt liv. Halleluja. Och då är det så viktigt att du bara får tag i det han har för dig. För han gör det komplett. Han gör precis som fadern. Med sonen som hade gett sig av, hade fått ut hela sitt arv, gett sig av och festat upp alltsammans. Och när det kom hungersnöd i landet, ja då fick han ett litet jobb som tar hand om några svin. Några grisar, en grisfarm fick han jobb. Och de grisarna fick bättre mat än vad han själv hade att äta. Så till slut så tyckte han att nej, jag får gå hem.
bli frälsta. Har du tänkt på det? Det skiljer om. Han har fått nya kläder. Han har fått seende, den heliga ande. Åh, halleluja, är det underbart? Tvättade, rena i blodet. De är frimodiga, kommer de inför tronen, halleluja. Rätt in i tronrummet. Gud har tid med dem. Tala med dem. Är det roligt? Är det där fantastiskt? Hur Gud kan totalt förvandla våra liv. Hur han så totalt förnya våra liv. Halleluja. Men jag tror det är också viktigt att vi har varit frälst i många år. Jag vet inte bara slå dig på bröstet. Jag har klarat mig tills idag. Utan bara, halleluja Jesus. Jag är så tacksam för vad du har gjort för mig. Och vad du betyder för mig. Du har betalat priset. Halleluja. Det är ingen självklarhet det jag har, utan jag vill bara visa min tacksamhet för vad jag har i dig. Halleluja. Det kan aldrig bli en självklarhet. Vi behöver liksom inbringa oss, förnya oss i honom hela tiden. Halleluja. Komma till honom och säga, här är jag. Halleluja. Använd mig. Verka i mig. För vi vet att Gud, han är trofast. Han släpper oss in över byggtaket. Utan han håller fast. Romarbrevet 11:29. Ty sina mål och sin kallelse kan Gud inte ångra. Amen. Han ångrar inte det han har gjort i ditt liv. Han ångrar inte det som han har sagt till dig. Han ångrar inte det han har kallat dig till. Han ångrar inte det som han har bett dig att göra. Amen. Det står fast. Därför att han har bestämt det redan innan du fanns. Han bestämt det långt innan. Halleluja. Och han ändrar inte det. Och Moses, han säger om Gud så här i fjärde Mosebok, 23:19. Gud är inte en människa så att han kan ljuga. Inte en människa så att han kan ångra något. Skulle han säga något och inte göra det, tala något och inte fullbordar det. Nej, han är inte som oss. Han gör allt som han säger. I Jesaja 42:9. Se vad jag har förut förkunnat. Det har nu kommit. Amen. Nu förkunnar jag nya ting. För det visar sig, låter jag er höra om dem. Halleluja. Så Gud inte bara står vid det han har sagt och genomför det han har sagt. Han låter inte sitt ord vända åter till honom för det har utfört sitt verk. Halleluja. Så som regnet faller och vattnar marken, så är också Guds ord. Det Gud har talat, det Gud har sagt, det utför alltid sitt verk. Och Gud är inte en människa, så han kan inte ljuga. Är inte det underbart? Vi människor, vi ljuger både om det ena och andra. Och även när vi är frälsta så ljuger vi ibland. Halleluja. Då får vi be om förlåtelse.
märker på insidan av oss själva att så är det. Det här kommer att hända. Du har en överbevisning på insidan av det. Det är ingenting du ser, det är ingenting du smakar, det är ingenting du, någon talar om för dig, utan det är någonting bara den helige ande talar direkt på insidan av det. Du bara vet att så är det. Det tycker jag är väldigt fantastiskt. Oftast när Gud talar till oss bara vet vi, ja men så är det. Halleluja. Och andra gånger så talar han kanske med så vi kan höra honom. Men det är inte som att lyssna till en fysisk röst. Det blir liksom en röst på, liksom på insidan. Men det är inte så att vi går runt och lyssnar efter röster. Det är inte det det handlar om. Utan vi vet att det är Gud. Halleluja. Och det är väldigt personligt. Och du vet att det är han. Det är det fantastiskt. Du vet det. Och han säger inte saker i ditt liv som liksom går emot hans egna ord. Men Gud, han talar in i ditt liv. Han vill tala om för dig vad som är på gång, vad som händer. Halleluja. Det är som när det liksom blir lite katastrofläge. Och det är mycket på gång, eller mycket som händer. Och alla tänker, oh, vad händer nu, vad händer nu? Och så kommer de troende, det här löser sig. Därför att Gud talar till de troende. De känner på insidan, nej men det här, det har han full kontroll över. Halleluja, det kan skaka, det kan se hemskt ut runt omkring, men du bara vet, nej men det här löser sig. Och folk tycker liksom, ja men du är ju onormal. Hur kan du vara så avslappnad? Jag vet när allt det här med corona började, att alla var så stissiga på kontoret. Och så fort någon, alla blev livrädda liksom. Och jag vet inte, det var också så satt jag på tåget ner till kontoret och det var någon så här överparfumerad person som satte sig på sidan av mig. Det vill säga överparfumerad. Och mina ögon då började rinna. Och jag kunde knappt prata. Jag satte sig på stämbanden och ögonen. Och jag kom upp på kontoret. Och ögonen och allihopa. Har du fått corona? Jag sa, nej, det var en allergisk reaktion. Jag måste få lite vatten. Sen gick det över liksom, så var jag fullt normal igen. Men människor blev så rädda. Och de var så uppskakade. Och så, jag bara fortsatte göra mitt jobb i lugn och ro. Så plötsligt så kom en av mina kollegor. Hur kan du vara så lugn? Jag känner ro på insidan. Jag känner frid på insidan. Om du har ro och frid på insidan, då blir du inte uppjagad av allt det andra runt omkring dig. Utan då kan du slappna av istället. Och så inte behöva bekymra dig. Och det är jättebra. Och vet du vad? Gud kan till och med säga till dig, nej, ta inte det tåget, ta ett annat tåg. Va? Nu ska du inte, han beskyddat dig så du behöver inte vara bekymrad för virusen. Jo, men han säger också, utsätt dig inte för onödiga risker. Vet du vad? Han kan leda dig, han kan hjälpa dig igenom alla situationer. Oavsett vad som händer. Är det underbart? Han är trofast. Han kommer inte släppa sin hand över ditt liv. Han kommer hålla den över sitt liv. Oavsett vad du går igenom. Oavsett vad du kämpar med. Och oavsett om du tycker liksom, jag har inte riktigt det här på plats. Jag har inte riktigt det här som jag tror att det ska vara. Vet du vad? Släpp det. Bara slappna av.
inte någon som bara händerna på honom, det bara kom. När jag var i bön och tillbedjan, så gott jag kunde, alla andra var i tungan och jag, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Halleluja. Vet du vad? Vi måste bara slappa av lite, bara lita på honom. Han är trofast, han kommer beskydda dig, han kommer bevara dig och han kommer ta dig hela vägen fram till himmelporten så du kommer in där en dag. Och vet du vad? I och med att du redan är där så har du smakat lite på det goda. Halleluja. Inom den heliga anden så står det att vi har fått ett pant. Vi har fått en liten del redan av det himmelska. Vi är på väg, vi är där. Var du än sätter din fot, så är det ditt och du förmedlar himmelen när du går fram. Halleluja, du förmedlar Guds rike. Och mer än vad vi egentligen tror och vet och känner, så är ju faktiskt Gud med dig och människor ser det. De ser mer än vad du tror. Och han använder dig i många situationer till att få vara en uppmuntran och hjälp för människor runt omkring dig. På ett fantastiskt sätt och ibland på helt oväntade sätt som du inte har förväntat dig att det ska hända överhuvudtaget. Halleluja. Och du kan möta människor på en skogspromenad. Då du tänkte att jag ska bara ut och få lite frisk luft. Och på den skogspromenaden så träffar du någon som blir frälst. Helt oväntat, helt spontant, utan att du egentligen hade det i din plan. Du är bara tillgänglig, du finns till och du är redo att liksom låta dig bli använd av honom. Och då händer det saker och ting och då använder Gud dig i de mest oväntade situationerna. Det är fantastiskt. Och i alla möjliga lägen så kan du få vara till en fantastisk. Åh, halleluja. Jag håller rösten en timme till. Halleluja. Åh, wow. Så Gud kan använda dig. Han fullbordar det verk som har påbörjat ditt liv. Han kommer inte släppa taget. Han släpper inte taget en enda sekund om ditt liv. Utan han fullbordar det. Och du kommer få se allt det du har sett genom drömmar, visioner, tilltal i ditt liv. Det kommer att bli till en verklighet. Och där du verkligen börjar vila i att han gör det. Det är inte du som ska göra det. Det är inte din förträfflighet som genomför det. Det är inte hur duktiga folk du kan skaffa runt dig till att genomföra det. Det handlar bara om att han gör det. Halleluja. Och han kallar dig till att predika. Ja, men då kommer han öppna upp det för dig. Och han kallar dig till att spela, så kommer han öppna upp det för dig. Och han kallar dig till att filma, så kommer han öppna upp det för dig. Och han kallar, vad han än kallar dig till, så kommer han öppna upp det för dig. Är inte det fantastiskt? Och bekymra dig inte för om det är någon annan som just nu håller på med någonting som liknar det du tror att du ska göra. Antingen så har Gud en annan uppgift för den personen, eller så har du bara inte riktigt fått kläm på det Gud vill att du ska göra. Amen. Utan du behöver korrigera lite så kommer du helt rätt. Amen. För Gud har en specifik plats för dig. Han har en specifik uppgift för dig. Och du kanske har varit på en plats fram till nu. Där du inte riktigt har varit i användning. Men du har ändå upplevt dig välsignad på den platsen. Du har upplevt att du har varit till nytta på den platsen. Men så plötsligt så säger Gud nej. Gå vidare. Gå vidare. Gå nu och kom in i en ny dimension. Halleluja. Varje gång jag har fått gå vidare med Gud så har han tagit mig till nya platser. Halleluja. Så är det ibland att Gud behöver flytta på dig till en ny plats
för att du ska kunna komma in i det som han har planerat för i ditt liv. Halleluja. Och ibland så är det just där du är, men du måste bara ha uthålligheten till att det blir rätt stund och rätt tid till att komma in i det. Amen. Halleluja. Därför är det så viktigt att vi är trofasta. Vi också är trofasta och är stabila där Gud har placerat oss. För är vi tro i det lilla och sätter han oss också i de större tingen. Halleluja. Vi hör inte till dem som ger upp, utan vi håller fast i löfterna, och därför får vi se det bli fullbordat. Halleluja. Amen, amen, halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus för ikväll. Och tack Jesus för din kraft. Tack Jesus för din omsorg. Tack för din trofasthet, att du släpper oss inte. Du låter ditt verk blomma ut till fullo i våra liv på alla tänkbara sätt. Så vi bara kan få se mer och mer av din kraft, mer och mer av din ledning och mer av dig i det vi håller på med och det vi gör i våra liv. Och att vi får mer och mer minska i oss själva. Precis som Paulus säger, i vår svaghet är du stark. I vår svaghet är du stark, far. Åh, jag tackar dig. Jag bara prisar dig, Jesus. Åh, halleluja, halleluja, halleluja. Vad rör vi var än just nu, helgande. Vad rör vi var än just nu. Åh, i Fadern, i Sonen och den helige Andens namn. Åh, bara låt din smörjelse flyta ut till var och en just nu på ett nytt sätt, på ett mäktigt sätt, på ett härligt sätt i Jesu namn.
Jesus.